klämde iväg älgstudsare och i taket. Alltså ett skott till då, när de hade flytt. Hela lokalen där var ju tom, va? Och så sa jag liksom, kom nu, ge mig pengar eller så skjuta någon, eller vad fan jag sa. Och det var ju bara tyst liksom, och jag hörde ingenting. Jag tänkte, fan. Så stod jag där någon sekund och tänkte, det här går åt helvete. Totalt fiasko, va? Och jag var på väg ut då. Så kom en kille och säger så här, okej, jag kommer, säger jag. Och så kom en banktjänsteman och gav mig pengar. Det var precis på håret liksom, alltså, att jag inte hade fått någonting. Då hade liksom min rånbana förmodligen upphört där. Jag hade liksom inte vågat råna mer, för jag tänkte liksom, jag har inte lagt för det här liksom. Jag vet inte hur man ska göra. Fan, får man pengar? Jag menar, jag går inte fram och sätter ett eldstuds eller ett vapen i huvudet på någon och tvingar till en pengar. Hur kommer man åt den överhuvudtaget om man nu skulle få en sån galen tanke? Va? För så var jag inte lagd liksom. Jag måste ha haft en jävla frakt för invandrare ändå, att jag kunde skjuta dem. Men det var ju på avstånd, va, liksom, och, ja, jag vet inte.